Ja, nu blir det undergångstema här. Det är ju en global pandemi och en global kris, men det är ju inte första gången i världshistorien som människor drabbas av en kris av en större magnitud. Och därför tänkte jag att vi skulle ägna det här samtalet åt att försöka få lite perspektiv, tidsperspektiv på hur människor förr i tiden genom åren har upplevt sina kriser i samtiden. Men för att det ska bli ett bra samtal så behöver man vara fler än en. Och därför så skulle jag vilja presentera först Annika Berg som sitter här i soffan. Du är docent i idéhistoria vid Stockholms universitet med inriktning medicinhistoria och med fokus på hur medicinen samverkar med samhället och politiken. Aktuell med boken En svindlande uppgift. Sverige och biståndet 1945 till 75 som medförfattare och med ytterligare en titel som ska komma ut under 2021 som heter nej, ursäkta mig, Allmän rösträtt, röstbegränsningar i Sverige efter 1921. Så det är 1900-tals historia och en bred palett med perspektiv du har med dig. I fåtöljen sitter Magnus Westerbro, journalist och författare, bland annat skribent i DN och TT, många andra tidningar har du också skrivit för. Men det som har fört dig hit är framförallt två böcker som du har skrivit. Den ena är Pestens år, döden i Stockholm, som handlar om peståret 1710 i Stockholm. Och Svälten, hungeråren som formade Sverige, som också belönades med Augustpris 2018 hamnar vi på. Och pesten, hungern i Norrland utspelade sig i slutet av 1860-talet, ska jag säga. Men vi får kasta oss in i det här samtalet, så jag tänkte börja med att öppna med en fråga apropå kris. Och jag undrar om du vill ta den först, Magnus. Hur rustade är vi människor egentligen för kriser? Det är en väldigt vid fråga, men å ena sidan är vi ju inte, det är både och. Alltså, vi försöker undvika den så länge som möjligt, försöker undvika krisinsikten så länge som möjligt. I både Pestens år och Svälten så skriver jag om hur man gång på gång i de här hotande situationerna försöker undvika att acceptera sanningen på något sätt. Att när pesten spred sig i Stockholm i augusti 1710 så ville man först inte acceptera att det var pest. Försökte skylla på andra saker. Och samma sak när svälten hotade 1867 så sköt man på det, försökte hålla insikten borta. Så på så vis försöker vi hela tiden undvika att ta konsekvenserna av liksom hotet och vad vi vet håller på att hända. Å andra sidan så är vi otroligt handlingskraftiga när det sen gäller. Människor som känner sig hotade och accepterar hotet kan ju göra oerhört mycket, som vi har sett det senaste året. Så det är en väldigt komplex fråga som verkligen kommer in på liksom smärtpunkten i det här. Vad tänker du kring det, Annika? Jo, nej, men så är det ju ofta. Jag tänker också att om man tittar på liksom, historiskt och idag så är väl kanske idag liksom mer rustad än någonsin, både liksom medicinskt och organisatoriskt, administrativt och så. Men sen är det ju alltid i slutändan en fråga också om psykologi, en fråga om ekonomi, inte minst en fråga om politik och hur man ska ta tag i en kris i en viss politisk situation. Och det är liksom, är det någonting som vi som historiker eller författare som skriver om historia snabbt blir medvetna om, så är det ju just det här att vi tar pandemier eller epidemier som exempel och kriser och så är det ju, varje kris är ju olik den andra och landar i olika situationer som gör att det alltid på något sätt man tas alltid på sängen, tror jag, på något sätt. Oavsett hur väl förberedd man är liksom. Så det är kanske oundvikligt det där, att det är en ny och oväntad och svår situation. Så. Du har sagt, Magnus, att vi är förberedda på krisen, men att vi kanske inte alltid, vi vet ju aldrig riktigt hur den ska komma att se ut. Nej, jag tänker att förväntar oss kriser hela tiden, eller försöker förutsäga dem, är väldigt fokuserade på kriser och problem.
och tänker att när som helst så kommer allting gå till helvete. Nu kommer världen gå under, nu kommer vårt samhälle rasa samman. Nu kommer kaoset infinna sig som bryter sönder hela strukturen vi lever i. Den rädslan finns där hela tiden, tror jag. Men sen försöker vi hela tiden intala oss att det inte kommer hända just nu. Och vi kommer att försöka klara oss. Men det finns hela tiden en beredskap och en oro som ligger under ytan, som kan triggas. Och ibland av goda skäl och ibland av mindre goda skäl. Mm. Och ibland så då kan man ju överreagera på hoten som om de inte är så farliga som man tror först. Men jag tänker att det finns en väldig beredskap för det där. Att vi har någon slags apokalyptisk reflex som människor. Att, och tror att nu, det hänger upp, tänker jag, med att vi alla tycker sig leva i de yttersta tiderna. Det är just nu som det mest avgörande händer. Det är bara vår tid som är den viktigaste och mest dramatiska och liksom höjdpunkten i historien på något sätt. Och det tror jag påverkar det hela. Det är därför det är så lätt att tänka sig att världen håller på att gå under. För att våra liv är korta och vi kommer själv dö. Och då tror man att världen kommer dö med oss. Så tänker jag. Det är lite flummigt kanske, men det är sådana tankar jag kommer till när jag funderar på det. Tror du också, Annika, att människor i alla tider har tänkt att man lever i historiens framkant och den unika tiden? Ja, så är det väl på ett sätt, det tror jag nog också. Men sen är det väl många historiker som har hävdat också att det här var något som var väldigt, väldigt etablerat under liksom den tidiga kristna tiden, inte minst. Och att det är något som kännetecknar den moderna tiden, att vi ändå ser framför oss en framtid och ett större framtidshopp och så vidare. Men sen visst, sen ställs man ju, hotet hänger ju där ändå hela tiden. Det kan ju ta slut och så. Och sen när det väl slår till en kris på det här sättet så är det väl också något som vi kanske har noterat nu, vi som lever i den här krisen nu, men också många andra, att man när man väl är uppe i den här krisen så är det väldigt svårt att var så säker på att det kommer sluta i apokalyps, utan att man istället är i ett slags lite förlängt nu där man inte riktigt vet vad som ska hända och där framtiden är mer oviss än någonsin. Ska världen gå under? Ska det liksom bli en ny strålande framtid eller så? Vi vet inte. Vi sätter den lösningen på den frågan on hold lite grann till på ett sätt. Så här. En slags pestens tid och så där som folk har pratat om. Liksom att det är en speciell tid som är annorlunda än de andra. Så. Mm. När jag växte upp på 80-talet så var ju kärnvapenhotet så där, väldigt levande. Så jag hade ju som tonåring, när jag var 13-14, så hade jag liksom mardrömmar om kärnvapenkrig. Och tänkte att jag kommer inte leva tills jag är 20, för då kommer allting bara exploderat. Så för mig är liksom sådana undergångsfantasier självklara. Har varit en del av liksom livet så länge jag känner det på något sätt. Ja. Så länge jag blir medveten om verkligheten. Ja, det var den där knappen där som man kunde trycka på. Liksom, så var och då kunde allting där förstöras. Sådär. Så jag tror att nu finns ju reella hot förstås på ett sätt som kanske inte fanns förr. Men jag tänker att ändå reflexen är liksom så, den har funnits där alltid. Och förr så var den kristet motiverad i vår del av världen. Men sen kom ju sådär 1800-talets föreställningar om hur kapitalistiska systemet ska rasa samman och gå under och ersättas av en kommunistiskt paradis kanske. Mm. Och nu har vi klimatkrisen som upplevs som ett existentiellt hot, vilket det också är i viss mån. Men det finns hela tiden att det ligger där och en beredskap att blomma ut i såna här undergångsföreställningar eller fantasier. Så hoten har lite olika skala och kan te sig på olika sätt, men det finns någon slags lite allmän mänsklig reaktion på hur vi bemöter dem och föreställer oss dem. Men vi lever ju, alla vet ju att vi lever i en föränderlig värld, så att det kommer förändras, och vi lever också i en skör värld som kan hotas på massa olika sätt, och att det är saker som vi ständigt måste förhålla oss till, men förhåller oss till på lite olika sätt beroende på vad som ligger i fokus just nu. En delvis annan fråga, för då slår ju katastroferna till och då föreställer sig människor på olika sätt varför inträffar den här katastrofen just nu. Och det har man ju sett med i coronapandemin, så kan vi ju tänka att människor håller inte tillräckligt avstånd. Det är beteende. Liksom. Någonting beror detta på. Det finns ju andra förklaringar tidigare. Till exempel kring digerdöden, att det hade om gudstron. Och hela Birgitta var säker på att det hade med att man började klä sig mer oanständigt och sådär. Och att pesten slog till
på det sättet. Hur resonerade man 1710 i Stockholm? Varför slog pesten till just där och då? Den officiella förklaringen var ju fortfarande kristet motiverad. Man sa att det här är ett straff för folkets synder. Och att man hade fel kläder, man hade för mycket sex, man gick inte i högmässan på söndagar. Eller för att svenska folket hade blivit högfärdiga på grund av stormaktens liksom, expansion. Så att vi trodde att vi härskade över hela världen. Så det fanns en kristen idé. Sen är frågan om hur många som verkligen trodde på det där. Det var ju en retorik som man använde. Fortfarande fanns det kvar rester och det där på 1860-talet. Det fanns vissa som sa att svälten då berodde på folkets synder. Då var det lite mer en sådär fringe åsikt, i alla fall i Sverige. Mm. Så den föreställningen finns ju där. Jag tänker att, som du säger, att vi vill gärna tycka att det finns en orsak till att något sånt här händer. Mm. Därför tänker vi att coronautbrottet måste bero på klimatkrisen. Det kan ju göra det, men annars så har vi haft epidemier i alla tider. Och virusinfluensautbrott finns ju dokumenterade tillbaka till 1500-talet. Så det är inget som säger att det här måste bero på den klimatkris vi upplever nu. Men däremot vill vi gärna göra det, för då blir det en del av en berättelse som hänger samman. Mm. Återigen att vi straffas lite grann för våra synder, fast i en modern variant. Mm. Den länkas till en av de stora aktuella katastroferna. Ja, precis. Och det kan ju förstås vara så. Det är mycket som talar för det, men inte säkert. Men gör man den kopplingen så blir det ju, då hänger allting ihop. Det blir ett tydligt budskap som vi kan lära oss någonting av. Man har svårt att acceptera meningslösa händelser och slumpartade händelser, tänker jag. Mm. Sen är det väl också ofta orsaken, om man ska titta inte bara på viruset utan alla de här fördisponerande sakerna som fattigdom, trångboddhet etc. Så blir det ju väldigt komplexa orsaker helt enkelt, och det kräver ju också mer komplexa lösningar förstås. Så att det gör ju kanske också någonting som gör att vi gärna vill hitta en orsak till en sån sak som en pandemi, fast det i själva verket kanske är väldigt många saker som samspelar, också samspelar på sätt som är svåra att kartlägga och slå fast och sådär. Och det gäller ju oss fortfarande idag, fast vi har större förutsättningar förstås att kartlägga de här orsakerna, så är det ju fortfarande väldigt svårt komplext. Mm. Och då, när de här stora katastroferna inträffar, och då kan man ju tänka sig att det är, man föreställer sig en slags ny start på historien, att den börjar om nu. Nu kommer den nya, efter ett krig så kommer den, nu bygger vi upp samhället igen och sådär. Finns det några reella liksom, exempel där sjukdomar har förändrat historien? Kan du? Ja, det finns ju ganska många exempel på det. Digerdöden är väl ett av de som brukar lyftas fram. Då dödades ju kanske halva Europas befolkning, så det är klart hade ju oerhörda effekter på ekonomi, kanske till och med klimat och inte minst kultur och så. Och även när européerna kom till det som kommer att kallas Amerika och slog ut större delen av befolkningen där, eftersom de tog med sig då, inte minst då, olika mikroorganismer som inte fanns där, så fick det ju en oerhörd betydelse på att den slog ut kulturer som var lika utvecklade som i Europa vid den här tiden, som då bidrog också till att den europeiska kolonialismen drog igång och fick igång ekonomiska system som vi ser fortfarande idag är dominerande, också har kanske bidragit till den kanske överutnyttjande av klotet som kanske också kan kopplas till den här pandemin och sådär också. Så det är ju, där kan man ju se ett sånt exempel. Sen också, spanska sjukan brukar ofta lyftas fram också, men det är ju också, där är ju väldigt komplext vad som, det hände så väldigt många saker där kring 1920 där första världskriget tog slut, och det hade också varit mycket så, hände ju mycket politiskt där också kring demokratiskt genombrott och sånt också, det var otroligt många saker som samspelade där, så att vad som är vad, det är väldigt svårt att utröna så. Men som en faktor i historien så har det förstås ofta haft stor betydelse. Mm. Man brukar ju säga också att den ofta har underskattats också, den betydelsen. Ja. För att historiker gärna tittar på de människoskapade faktorerna mycket mer än sjukdomar som kan kännas oberäkneliga och ibland så slumpartade. Det är liksom en faktor som man har underskattat länge. Men sen tänkte jag en sak till med sjukdomar för var ju också att man inte får glömma heller hur vanliga
sjukdomar var dödliga sjukdomar var liksom i vardagen. Ja. Pesten och smittkoppor, eller pesten särskilt, var ju en speciell sjukdom som kom plötsligt, drog genom samhället och skapade enormt kaos. Det fanns ju alla de här smittkoppor, mässling som regelmässigt dödade hur många människor som helst. Men en femtedel av alla barn dog innan de fyllde ett år ens under lång tid. Så det var ju en helt annan verklighet än vi lever i nu. Så om det är någonting som är unikt för de senaste 100 åren är det ju bristen på allvarliga pandemier och sjukdomar som dödar människor i stor skala. Det är någonting historiskt nytt som vi har liksom varit befriade från. Att vi inte har behövt räkna med att människor plötsligt ska i unga år dö utan förvarning. Det har vi liksom kunnat nästan sortera bort från riskhanteringen. Så när det försvann så ändrade det ju verkligheten i grunden för människor. Också en orsak till att befolkningsökningen kunde ta fart. Så det är allt det här hänger ihop på väldigt komplexa sätt. Ja, och där kan man också kanske se hur det också det i sin tur hänger ihop med att man dels förstås välståndsökningen och så i Europa och flera andra delar av världen, men också sånt som att faktiskt epidemier och sånt har dragit igång till exempel internationellt samarbete kring smittskydd och sånt som i sin tur har dratt igång en helt ny liksom, internationell kultur kring hur vi ska organisera oss och bygga upp vetenskap och samarbeta kring till exempel som nu vaccinframtagningen nu och så är ju liksom ett sentida exempel på det här också, men från sent 1800-tal och framåt och så att det gör ju också att världen har den här internationaliseringen på något sätt har ju också hjälpt till i den här processen. Så. Om tittar man på så här, hur pesten har hanterats historiskt, då var ju först så här, väldigt lokala karantänsregler i Italien i de första i Europa. Sen spred sig större skala till länder. Sen på 1700-talet började man göra en hel mur genom Europa för att skydda pesten för att komma från sydöstra Europa norrut. Så steg för steg har ju liksom bekämpningen av sjukdomar globaliserats. Ja. Och till den punkt nu vi är nu när det är verkligen någonting man gör gemensamt. Inte 100%, men det är i alla fall ambitionen. Och på ett sätt som aldrig har funnits förut. Nej. Och det är någonting nytt och liksom en följd av... För det är någonting vi har lyckats väldigt bra med, att bekämpa sjukdomar. Sjukdomarna var ju det stora hotet mot människan under lång tid. Bortsett från oss själva, som vi stod ihjäl varandra. Men bortsett från det så var ju liksom sjukdomarna det stora monstret, det är stora faran. Och den har vi lyckats tukta ganska mycket. Det var ganska mycket så här coolare epidemierna i mitten av 1800-talet som satte igång de här. Sen lyckades man inte organisera sig så bra i början, men så småningom har vi ändå nått fram till det. Jag tänkte på några andra förändringar som du tagit upp i din bok Pestens år också, Magnus. Att efter 1710, det var ju stormaktstid och det var ju mycket som hände just där. Karl XII åkte på stryk vid Poltava och var i Turkiet och kungen var i exil och pesten drog fram i Stockholm och dödade 30-40% av befolkningen så här. Men det skedde också ett auktoritetsskifte där, skriver de i din bok, från prästerskapet till läkarna. Och också att det växte fram någon slags idé om att staten hade ett ansvar för sina medborgare. Kan du säga någonting om det? Ja, det är historikern Lars-Olof Larsson som skriver om hur hanteringen av pesten sekulariseras om man jämför med mellan 1600 och 1700-talet. Att när pestutbrottet ägde rum på 1630-talet så var det självklart att prästerna var de stora rådgivarna till kronan. Mm. Och man självklart skulle ha bönedagar och liksom använda Gud som för att bekämpa sjukdomen. Men 1710 så visst, man bad lite böner, men det var inte alls centralt. Utan då var det läkarna som stod i centrum för hur man skulle agera. Och man till och med struntade i att införa en särskild pestbön för det skulle bara skrämma människor. Mm. Så vill man inte heller ringa i klockorna för alla de döda, för det skakar också bara oro och det gör ändå ingen nytta för saligheten. Så det var liksom ett skifte där som är intressant. Det är liksom en del av samhällets förändringsprocess. Det kanske du också har... Ja, men det där är ju intressant. Det där kan vi se också en liten sån... Man kan se det redan där, tänker jag också. Men sen också inte minst då från 1800-talet och framåt. Att man då å ena sidan har liksom läkarna som organiserar det här liksom smittskyddet på ett mer effektivt sätt än tidigare. Men sen också att det kommer fram också en diskussion som sätts igång då, som pågår än i våran tid kring
Vad är egentligen det viktigaste? Är det liksom det här snäva smittskyddet eller handlar det mer om att få upp välståndet, få bort fattigdomen etc. etc. Det var ju sånt som vid den tidpunkten på 1800-talet kunde uppfattas som lite gammaldags för att det kunde kopplas till den här typen av gamla miasmateorier och sånt där som fortfarande levde kvar där på. Att man tänkte att luften var besmittad på vissa ställen, eller inte besmittad utan luften var dålig på vissa ställen och så. Och man kopplar ihop det till fattigdom och så. Men en diskussion kring just kring var ska, på vilken nivå ska man sätta in åtgärderna och så. Det är ju sånt som också pågår in i våra dagar och sådär. Och där, det är ju intressant att liksom läkarnas auktoritet där kring liksom, samhällsvetenskapernas framväxt och så är ju intressant i det där också. Jag tyckte det var så spännande när jag skrev festboken var att läkaren hade ju då fått en auktoritet och stod i centrum och de var liksom väldigt självmedvetna. Men i praktiken kunde de nästan inte göra någonting. Nej. Medicinerna de föreskrev hjälpte inte. Det är nästan med utan undantag. Sådär. Och ändå hade man enormt självförtroende. Mm. Det fanns en läkare i Norrköping som Magnus Gabriel Block som skrev en bok som handlar om hur han botar de pestsjuka. Och alla som kommer till honom och tar medicin blir friska, lovar han. Han tar bara betalt från patienterna han räddar. Mm. Men det är uppenbart att ingen han behandlar hjälps av hans åtgärder. Mm. Ändå var han så övertygad om det. Så jag tycker det är lite fascinerande med den här läkarprofessionens självbild som man fortfarande diskuterat länge efteråt. Så den föreställningen att man kan göra saker fast man inte i praktiken inte kan det. Och det självförtroendet är ju något som mycket växer fram under den perioden. Ja. Liksom, verkligen innan det faktiskt har så mycket att bygga på. Det är väldigt intressant. Det märker ju att det har funnits väldigt länge sedan antiken. Första läkarkoderna talar om att man ska, liksom, man ska hjälpa, man ska kunna bota. Men det måste vara väldigt svårt att hantera det faktum att man faktiskt inte kunde göra så mycket. Nej. Men så att Hippokrates tror jag, i sin läkarinstruktion säger att det är väldigt viktigt för en läkare att välja vilken patient man ska ta hand. Är de för sjuka så ska man undvika dem. För då får man dåligt rykte. Dålig PR. Så. Mm. Okej, det kanske finns nutida paralleller där också. Ja, kasta oss till nästa fråga och spår här. När sådana här kriser inträffar så är det ju också att samhället sätts på prov på gott och på ont. Och det säger kanske lite grann om vilken människosyn vi har. För att kriserna kommer ju alltid på något sätt utifrån. De kommer ju alltid till. Och finns det några historiska paralleller där? Nu tänker jag med corona, det kom den från Kina och att det var väldigt personer med östasiatisk bakgrund hade det tufft i Europa första veckorna där och sen så har vi haft en intern debatt i Sverige mellan stockholmare som åker till Gotland och hur välkommen man är eller inte och svenskar kanske är paria i Skandinavien för att vi har mycket mer utbredd smitta här än i våra grannländer. Hur har liksom Vem brukar felet vara, om man säger så? Det var kanske en ledande fråga. Ja, men där kan man väl se väldigt många historiska exempel med till exempel antisemitiska undertoner med liksom vandrande judar och sånt som man har liksom kopplat till och så. Men också längre fram i tiden som AIDS-epidemin till exempel på 80-talet. Där var det också väldigt tydligt att man försökte ringa in såna hotbilder från början. Där. Och det var, särskilt i USA pratade man mycket då om 4H då, som man försökte ringa in. Och då var det då homosexuella, heroinister, hemofiliker, alltså blödarsjuka och haitier. Då, som, det här var de 4 riskgrupperna då, som man försökte. Att det var ju ganska starka där förstås, rasistiska och homofoba toner där och så. Det är ju intressant samtidigt att man kan se när tiden gick där också hur det kanske också transformerades på så sätt också. Att inte minst liksom HBTQ-kommuniteten på något sätt fick en annan synlighet och kanske också trädde fram som en mer integrerad roll i majoritetssamhället och så också. Så att det, på sikt kan det ju också liksom hända andra saker i och med pandemi på så sätt. Men det är ofta så i början i alla fall att man lyfter fram en som men i corona tycker jag kanske att det har varit ovanligt vagt det här liksom vem som är och det kanske också hänger ihop med att det var kopplades ganska mycket till medelklassturister som åkte skidor i Alperna och det kopplades till affärsresenärer och sånt och det fick liksom inte riktigt svung i medierna där eftersom det var lite samma samhällsklass och så. Jag tänker också att det är någon utifrån som pekas ut
är också ganska självklart, för att det som upplevs som akuta kriser är ju det nya. Ja. Alltså om man tittar på 1700-talets pest till exempel, då hade man ju smittkoppor, man hade mässling och oerhört många farliga sjukdomar. Och det var man ju van vid och det liksom fanns där. Men sen kommer pesten utifrån och då är det den som, det är det nya som man måste förklara och det nya man skräms av. Även om mycket av det gamla är lika farligt, eller nästan lika farligt, nu är pesten en väldigt speciell sjukdom. Mm. Så blir det ju förstås så att då är det liksom det som kommer, det främmande är det som man särskilt pekar ut. Och, men i corona finns det lite sånt inslag, det här är inte den farligaste sjukdom man kan drabbas av idag heller, men det är den nya. Det är den nya risken, vi är inte vana vid den. Och den kan drabba alla. Så det förklarar också lite den här reaktionen, att, det är, att man reagerar så starkt på det. Sen tänkte jag också att hotet, man upplever ju också att hotet finns inom oss själva. Att, den föreställningen om att samhället är väldigt bräckligt. Det som du nämnde, att vi tror gärna att det bara behövs en liten skakning på ytan så kommer allting bara rasa samman och människan visar sig vara grym och krigisk och liksom kaoset ligger under ytan. Och att samhällsstrukturerna är svaga, men det tänker jag att det är återigen liksom en lärdom av min pestbok, är att samhället är mycket tåligare än man tror. Då hade vi liksom haft krig i 10 år, år av hungersnöd och sen en pestsjukdom som dödade 40% av befolkningen på några månader. Och ändå liksom blev det ingen systemkollaps som vi pratade om för några år sedan. Sådär. Så samhället är ju, visst det är ju bräckligt på sätt och vis, men, och människor, enskilda människor är väldigt bräckliga. Mm. Men strukturerna vi lever i är väldigt starka. Och människor är väldigt ordningsskapande på gott och ont. Mm. Det krävs ju mycket för att slå sönder ett helt samhälle. Det går ju förstås om man verkligen anstränger sig, men det är inte lätt. Ja, men det tycker jag också man såg tydligt i våras där också. Att en av de här första reaktionerna var, oj, nu kommer allting bli kaos och folk kommer, det kommer bli någon sån här hobbesiansk mardröm där alla slår ihjäl varandra. Men snarare blev det ju så att folk faktiskt gick samman och hjälpte varandra på avstånd då, men att det ändå... Det liksom framstod en ganska mycket samarbete och en drift att hjälpa till liksom och så. Och samtidigt så får ju den berättelser om asocialt eller avvikande beteende, de får ju väldigt långa fötter. De är ju medialt mera livaktiga. Till exempel om ungdomar som har gått och hostat på äldre eller om hemtjänst eller vårdpersonal har lämnat gamla. Det är nästan den typen av lite skräckhistoria. Mm. Att vårdpersonal lämnar hemmen och så ligger de gamla kvar där. Och... Mm. Fast det är ja, förlåt. Ja, förlåt. Men det är alltid de sakerna som säljer bäst i media och så, men det kanske inte ändå är de dominerande sakerna som händer egentligen. För det vet jag att du skrev om i pestens år också, att det var människor som medvetet smittade andra. Den typen av historier. Sådana historier fanns ju då, både i London och det rapporterades från Jönköping. Skulle en man ha sprungit runt på gatan och medvetet smittat andra. Det är frågan om det verkligen är sant eller om det bara är skrönor. Sådär. Mm. För många av berättelserna återkommer ju. Så fort man tittar på en farsot så finns det vissa saker som återkommer. Mm. Och det är svårt att veta om det är bara för att det är bra stories som man minns från förra gången man läste om det. Eller om det verkligen är så att det är grum. Alltid. Så kan det vara. Eller att det är enstaka människor, sån här Typhoid Mary som var sån här känd i en annan epidemi. Så det är klart att de blir väldigt uppmärksammade, men de kanske ändå är enskilda personer. Som å andra sidan, har vi en kraftig smittsituation så kan ju de sätta igång processer som är väldigt... Så att det finns ju en grundad rädsla för att såna personer ska komma ut i samhället och sprida så, men de kanske ändå är... De är inte så typiska för mänskligheten kanske ändå. Men det finns ju också den här bilden av hur vad som händer med i den här sortens situationer som förut så hade alla läst Tukidides skildring av farsoten i Aten. Så där. Det är kanske inte många som gjort det nu, men nu har man sett Contagion-filmen till exempel. Eller alla berättelser om pestens tid av Stephen King. Så där. Och de eller Albert Camus pesten. Och alla de triggas ju nu när coronaepidemin bryter ut. Så det är svårt att veta om vi liksom lever rätt mycket i en pestfiktion. Mm. Nästan mer på sätt och vis än coronaverkligheten. Ja. Eller i alla fall svårt att skilja dem åt ibland, tänker jag. Det är ju, det är i alla fall en reaktion som jag fick förra året. Mm.
det är ju få sjukdomar som skördar sina offer helt blint, utan det brukar ju slå, det har vi sett med coronan också. Mm. Olika riskgrupper och olika sociala klasser har ju drabbats olika beroende på geografiskt då, och hur resursstark man är. Mm. Hur har det sett ut i historien? Hur har liksom mer resursstarka grupper kunnat ta sig ifrån sjukdomar och har deras, för det var lite det jag kopplade till, att har deras berättelser levt vidare mer, de som har kommit undan pesten så att säga, eller lyckats ta sig undan, till exempel pesten? Det finns ju andra. Mm. Ja, men så är det ju verkligen. De klassiska pestberättelserna är ju inte skrivna av fattigt folk som låg och dog i liksom stugorna på Södermalm så där, eller Decameron är ju skriven av människor som flydde från Florens och bodde i en stor villa på landet. Mm. Det var inte vilka som helst som kunde göra det. Så men det är väl klassiskt med den sortens kriser att det blottar klyftor i samhället och även förstärker dem. För det är vissa som kan komma undan, det är vissa som kan klara sig ändå. Och det gäller ju alla kriser. När pesten kom så drog de rikaste ut på landet och gömde sig på sina gårdar så gott de kunde. Jag sa att 40% av stockholmarna dog, men bara 1% av de rikaste handelsmännen. Mm. Så det är liksom är väldigt extremt tydligt, samhällsskillnaderna. Och det märker man ju nu också. Ja. Och inte bara i vårt land, utan globalt är skillnaderna stora. Mm. Möjligen om det är någonting så är det väl mindre klyftor nu. Alltså mindre skillnad mellan de fattigaste och de rikaste i Sverige till exempel, än det varit förr i tiden, för att vi har ett så mycket starkare välfärdssamhälle trots allt. Så nu är det kanske mer globalt man ser de riktigt stora olikheterna, tänker jag. Ja, och jag tänker också det här på just som du var inne på, vilka berättelser som sparades. För det är klart liksom där under renässansen när liksom Petrarca och Boccaccio kunde skriva de här sakerna på flykt undan pesten och så till exempel, eller under pestens år som du tittar på. Det är klart att det är ju ett tydligare klassmarkör, vilka som överhuvudtaget har råd att sätta sig ner och skriva, ännu längre tillbaka vilka som överhuvudtaget kan skriva. Mm. Det som är intressant nu i vår tid är ju att det faktiskt skrivs oerhörda mängder berättelser kring den pågående pandemin som skrivs i alla lager utav samhället. Så att där är det kanske snarare en fråga om att det skrivs för mycket, och det är väl intressant just det här kulturarvssammanhanget. Mm. Hur ska man ta vara på alla de här berättelserna som skrivs nu i sociala medier och så från olika personer och så. Så att det är ju en utmaning kanske för att det skrivs för mycket nästan under den här pandemin. Så på så sätt har väl klyftorna utjämnats, men det finns ju fortfarande en ojämlikhet i vilka röster som lyfts upp och har möjlighet att publiceras i mer. Verkligen, när man pratar om att vi håller oss hemma. Ja, det är ju en oerhört klassaspekt. Vilket vi är det? Det är inte vi som arbetar som åker ut och levererar mat till oss som sitter hemma. Nej, det är ju liksom medelklassmänniskor som kan sitta hemma och skriva som kan göra det. Liksom, så bara där finns ju en enorm skillnad i hur samhället fungerar. Förstås. Verkligen. Så att, det blir väldigt olika berättelser från vården och från det lite uttråkade kontorsjobbet när man får träffa sina kollegor. Så. Ja, och där tror jag kanske att det behövs en ansträngning att samla in de här. Det finns nog potential att samla in berättelser från andra kategorier av människor än de som skrev 1710 eller 1348. Ja. Det är verkligen, när jag skrev den här svältboken så baserade den väldigt mycket på insamlade berättelser som samlades in i slutet av 1800-talet och början av 1900-talet. Mm. De här folklivsforskarna som åkte runt. Sådär. Och det är en enorm källa till framtida forskning eller framtida böcker av mitt slag. Sådär. Så man hoppas ju verkligen att någon gör det nu, samlar på sig alla de här. Jag antar att Nordiska museet håller rimligtvis på med det. Och för att få liksom de här spara det här till eftervärlden. Den här krisen förmodar jag, även om jag inte kan spå in i framtiden, kommer att klinga av till stort mänskligt lidande och ekonomiskt, inte minst. På något sätt kommer den att hanteras i alla fall, eller så får vi leva med den. Och då kommer den, som du sa, inte att vara en ny kris, och då kommer den inte upplevas som en ny katastrof. Men i hur den här krisen har utvecklat sig och bemötts, har ni någon idé om det finns någonting vi kan ta med oss för hanterandet av andra stora kriser? De var inne på det lite grann tidigare här kring vaccinsamarbeten och så här.
Ja, men det är väl ett bra exempel på, kanske inte det första här heller, men på att det faktiskt går att ta tag i de här väldigt, väldigt stora globala problemen om man bara lägger manken till, samlar sig politiskt, samlar sig ekonomiskt och så. Att vi faktiskt kan göra det med alla liksom varningsklockor kring att det här måste göras inom en demokratisk ram, för annars kan det bli ganska förskräckligt. Men att vi ändå liksom tar den politiska utmaningen på allvar och tar tag i det, tror jag. Att vi kan det. Sen blir det förstås väldigt svårt, men också som precis att det här är olika stora globala problem som hänger ihop på olika sätt, som har att göra med överutnyttjandet av jordens resurser på olika sätt också, som till exempel kan ge utslag i en pandemi som det är, men också får effekter på klimatet och så. Så att det är mycket saker vi måste ta tag i på en gång, som handlar just om överutnyttjandet och sociala och ojämlikheter och sånt där också. Men just det här att kanske insikten att vi kan ta tag i det om vi vill, men frågan är då, vill vi det tillräckligt väl? Så. Jag menar att just klimatkrisen som vi försöker skjuta på oss så länge som möjligt, insikten om vad som måste göras i så fall för att lösa de här problemen. Men då tänker jag, det finns ju något upplyftande i det, att när man väl tittar hotet, liksom möter hotet på riktigt, då är vi oerhört handlingskraftiga. Ja. Det visar ju det här senaste året, de här, som Gunnar Wetterberg talade om tidigare, att de enorma satsningarna som har gjorts ekonomiskt, det finns ingen motsvarighet tidigare. Nej. Och det har också visat sig att det globala samarbetet är starkt. Mm. Sen, ja. Och där är också, tänker jag, liksom den här paradoxen där man kan... Hur vi kan se hur våra smittskyddsstrategier här liksom finns i flera lager här. Att vi kan se å ena sidan liksom karantänsåtgärder som går tillbaka till medeltiden, men också den här mer modernare administrativa sättet att handskas med liksom fienden inom, som till exempel den franska filosofen Foucault har varit inne mycket på, att det sker någon slags brytning där. Men han har också varit inne på den här styra genom frihet, som vi kanske också är väldigt... Den svenska linjen har varit väldigt inne på det här, att få människor att själva reglera sig själva i smittskyddet. Och vi ska inte ha någon hård lockdown, utan vi ska... Så att det är liksom, alla de här tre sakerna finns ju parallellt på något sätt där. Och det finns kanske ingen lösning på exakt vilket sätt som är bäst att handskas med. Så. Men det är ju... Nu tappade jag bort mig lite grann. Ja. Finns det något historiskt, någon parallell till den här typen av kraftansträngning? Alltså tidigare kriser, har de motats på något motsvarande sätt som det här vaccinsamarbetet? Det är svårt att... Jag tänker att den här långsamma kampen om att bekämpa pestspridning kanske kan vara ett sånt. Hur man sakta bygger upp, som jag nämnde förut, det här sakta blir ett mer avancerat karantänssamarbete. Det är fortfarande omstritt vad var det som gjorde att pestsmittan liksom försvann från västvärlden. Men där kan man ju ändå se såna samarbeten. Men det är, samtidigt är det någonting, och steg för steg har ju liksom den moderna läkarvetenskapen byggts fram genom lågintensivt, ständigt pågående samarbete. Så det, där finns ju någonting väldigt upplyftande, kan jag tycka. Sen är det frågan om det här kommer förändra oss eller samhället. Det är en svår fråga. En annan fråga som jag kan tänka att det är svårt för oss att av... Det är lätt att känna nu att den här coronakrisen kommer att förändra allt. Men så fort den klingar av så är det frågan om hur mycket av det kommer att bestå. Ja. Men sen, det var lite det som jag lite grann... Jag tänkte liksom att många av de här, vissa av de här strategierna innebär ju att man trots problemens globala egenskaper, så blir det också ganska mycket att man försöker lösa saker genom att stänga gränser. Och där finns ju liksom en risk å ena sidan att man liksom fastnar i någon slags nationalistisk syn, som jag tror det är viktigt att påminna sig om, liksom att lösningarna ligger väldigt mycket på, det bygger ganska mycket på att problemet har kommit in på genom de här globala kopplingarna, men också lösningarna finns mycket på att genom det internationella samarbetet och så. Ja.
Jag ska bara säga att vår tid är inte slut, men den börjar närma sig. Vi har fått in en fråga, så jag tänkte att vi ska släppa in de som följer konferensen också. Jag säger inte att det är en lätt fråga, men jag läser upp den så får ni se om ni kan tänkas fånga den bollen. Hur har apokalypsen och postapokalypsen skildrats i kulturen genom historien, förutom inom kristendomen? Människor idag kanske läst Camus och sett Mad Max, men vilka referensramar fanns före 1900-talet? Ja, det är de här klassiska, det brukar säga så här att den liksom moderna eller den dominerande apokalyptiska berättelsen kom redan på 1000-talet före Kristus i zoroastrismen, alltså den religionen i det som är idag i Iran, att det var då som den här idén skapades om att samhället är på väg, världen kommer gå under. Det kommer stå en kamp mellan det goda och onda och alla de onda kommer att förstöras och så skapas det en ny verklighet efteråt, en bättre värld. Så det är liksom en gammal historia som handlar om att på sätt, allt det onda ska rensas bort. Lite grann som det också är i den kristna föreställningen. Efter liksom undergången så kommer Guds rike för de utvalda. Så jag tror att det finns en sån, och det kan man ju säga som i marxismen har ju haft en sån inslag där kapitalismen går under och vi som lever rätt, vi kommer liksom bygga en ny, bättre värld så där, efteråt. Det kanske man kan ana fortfarande i en del av miljörörelsen, så här, det här så småningom kommer allting gå under, men då bygger vi en ny, låg, småskalig verklighet på landet där alla lever i harmoni med naturen. Så. Där har man väl också liksom satt en visat också att vissa, det finns den här linjära, så liksom man har en början och man har ett tydligt slut, liksom en skapelse och en apokalyps. Medan det också finns många kulturer historiskt som har haft ett mer cyklisk syn på det här, att man hela tiden, det kommer en skapelse och så kommer en uppgång och sen så en apokalyps. Sen kommer en ny värld och så finns det ett oändligt antal världar och sådär. Så att det finns ju också en syn på det där om man har en mer cyklisk eller en mer linjär syn på tiden och universum helt enkelt. Så, Ja. Ja, har ni någon tanke kring, ni får ta den här på sladden, har ni någon tanke kring något som kommer att bli bestående efter den här pandemin? Jag tänker så här, jag gillar att resa väldigt mycket. Jag tänker mycket det här att vi kommer sätta ett nytt värde på resandet. Att vi kommer inte resa lika mycket i onödan som förut, men att vi också kommer uppskatta det mer än tidigare. Också sådana här enkla saker som liksom, att träffa människor på riktigt och sådana saker. I alla fall i ett kort perspektiv tror jag att vi kommer sätta nytt värde på det. Ja. Jag kan hoppas att vi drar lärdomar av bristerna i liksom hanteringen av virusutbrott, virussjukdomar. För det kommer ju vara rimligtvis det stora hotet under lång tid framöver. Det här var ju trots allt en ganska lindrig pandemi. Har vi otur så kommer en mycket värre snart. Så det gäller att vi har liksom dragit nytta av det här och liksom förbereda oss för det mycket värre som mycket väl kan komma ganska snart. Det tänker jag att man, och det kommer säkert, det kan nog mycket väl hända också, förhoppningsvis. Att vi bygger en bättre sjukvård, en bättre hälsosystem, så där. En bättre bevakningssystem för utvecklandet av nya, för uppkomsten av nya virus till exempel. Och en bättre beredskap kanske, det var ju också någonting som för oss att vi hade vaggats in i en säkerhet, att vi inte hade lager av olika saker och sånt där. Att vi kanske får ta det som ett slutord med en förhoppning om bättre beredskap och kunskap. Tack till författare och journalist Magnus Westerbro och idéhistoriker Annika Berg för att ni har lyssnat på, pratat, samtalat om apokalypsen.